Ja, honom fick man inte kalla för bondkomiker för att han var bygdemotstalare. Det var lite finare det. Men han har ett eget museum. Ska jag gå och se, titta på. Ska jag göra på måndag, tror jag. Elita visa, jag vill nysta ju mig. Den handlar om Skråköping, Kråkvinkels järnväg. Och på den här järnvägen reser just jag. En midsommersälja när borta jag var. Eolapp jag köpte, är min i en låda. De kallar kubé, men jag säger att som där skulle ställa sig rakt. Ja, han blir nog varse att där fanns ett tag. I 20 minuter stod sinsen från klåsten och väntade med armar och i pipa han blåste. Och sen blev han